Sverige är ett föregångsland när det kommer till miljöfrågor. Vi cyklar till jobbet, vi källsorterar och vi handlar ekologiskt. Och många tycker säkert att gud vad vi är bra. Men hur bra är vi egentligen? Och helt ärligt, borde vi inte göra mer? Arbetet med miljöfrågor påminner väldigt mycket om det som jag arbetar med dagligen på Allbright, jämställdhetsfrågor. I båda fallen är de flesta rätt nöjda med hur läget ser ut, utan att de faktiskt borde vara det. Kvinnor utgör halva delen av befolkningen och har dominerat universitetsutbildningarna i flera decennier. Trots detta så råder en överrepresentation av män på ledande befattningar. Studerar vi akademin, näringslivet, politiken, civilsamhället, kyrkan, offentlig förvaltning, ja, då är det ingen av de här sektorerna som når upp till 50% kvinnor på ledande befattningar. Sämst i klassen är näringslivet. Anders är vanligast i ledningsgruppen, han är vanligast i styrelsen och Anders är väldigt vanlig i valberedningen. Så det pågår med andra ord ett ohälsosamt Anders-kretslopp där Anders rekryterar Anders som rekryterar Anders. Så pågår det så här runt Anders-kretsloppet. Först på 17:e plats på den här listan över de vanligaste namnen i svenska börsbolags ledningsgrupper hittar vi kvinnonamn. Och där har vi Anna och Maria som delar platsen med varandra. Men inte nog med att de delar den med varandra, de delar den dessutom med en man som heter Stefan. Kvinnors makt och inflytande är en förutsättning för att skapa schyssta bolag och en hållbar utveckling. Får vi in fler kvinnor på ledande positioner, då kommer det få en rad effekter på en massa andra jämställdhetsområden. Som till exempel de ojämställda lönerna, mäns våld mot kvinnor eller kvinnors sexualisering och objektifiering i reklam. Men för att göra det behöver vi bryta Anders-kretsloppet nu. Politiker och företagsledare måste visa vägen och lyfta fram nya typer av förebilder. För om jag inte ser någon annan svart kvinna på en ledande position, då tror såklart inte jag att det är möjligt för mig. Huvudansvaret ligger såklart på företagsledare och politiker med makt att förändra. Men det finns massor som du och jag kan göra för att hjälpa dem på traven. Mitt första tips är att tänka good enough. Det betyder att du som kvinna kan börja fuska lite och sluta överprestera allting. När jag gick från praktikant till vd så fick jag tipset att skippa de 20 sista procenten på allt jag gör. Vilket har hjälpt mig massor. Det betyder att jag slutar i tid, producerar mer. Jag kan ligga och vila i soffan. Jag har mer tid till att stirra in i en vägg och göra sånt som jag tycker är kul. Mitt andra tips är kvinnor, tänk på att tacka ja. När man får ett erbjudande kan det bli lite läskigt att säga ja på en gång. Men tänk på att tacka ja först och grubbla sen. Och tips nummer 3 är till er snubbar. Om ni blir inbjuden till en grupp som består av bara män, tänk då på att säga nej tack. Jag tycker ni har tillräckligt med Andersar som jag, men jag tipsar om Tove, Karo eller någon annan smart tjej istället. Om utvecklingstakten fortsätter i samma tempo som den har gjort hittills, då kommer vi inte nå jämställda ledningar förrän år 2040. Så vi kan inte bara luta oss tillbaka och tänka att vi är så himla bra. Då kommer ingenting att hända. Oavsett om det handlar om jämställdhet eller om miljö.